Nu är det stort. Jag kontrar. Jag heter Magnus Sertin och är med i Team CVC. Jag har fiskat självständigt 1975. Det var då jag fick min första gädda. Och man kan säga att gäddfisket är det fisket som jag fiskat sysslat mest med och det som jag genom åren har hängt kvar hela tiden. Mitt namn är Jimmy Lindahl. Jag är med i CVC Fishing Team. Jag har fiskat hela mitt liv, provat på det mesta inom sportfiske. Men det här jag brinner för, det här jag älskar att göra, fiska gädda och då i synnerhet med björkfrid, finnare, gummibeten, you name it. Stefan Trumstedt träffade jag när jag gick i högstadiet, Sollentuna hade uppväxt. Och vi, genom andra bekanta oss, vi fiskade tillsammans, ett gäng fiskade väldigt mycket gädda. Förutom min passion vad gäller sportfiske så jobbar jag även med vatten och fisk, fiskevård och vattenvård som biolog, limnolog. Så man kan väl säga att både fisk och vatten det genomsyrar ja, stort sett hela mitt liv. Så är det. Jag fick det till slut. Tjena, det är jag som är Claes Hagert. Jag är med i CVC Fishing Team. Min specialitet är vertical jigging, eller dropshotsfiske. Fiskar det mesta, flugfiske, jerkbait. Försöker vara med att ta fram lite bättre produkter som vi sportfiskare kan använda oss av. Första stället, första stoppet. Tvärklart i vattnet, men de står som vanligt väldigt grunt. Här har vi fått fisk på över 10 förut så att vi ska nöta lite här. Jag har ett dockkast här. Fan, jag hade ju den ju. Jag hade den ju 2 gånger, vet du. Jävla skit att jag hade, du vet det var sån jävla tuff virvel och så var det. Och jag sa ju det, fan den här kändes lite finare. Och så säger Claes bara, sorry trumman, jag tar den. Det gjorde han ju. Det är fast eller glider det. Yeah! Ja, den där är fin alltså. Den är riktigt, riktigt fin. ...8850. Fin fisk, kämpa bra. Känns spännande. Får komma tillbaka. Känns bra. Ja. Absolut. Det verkar vara lagom grundigt i vatten också. Lagom, precis. Ja. Just där på norra Åland då, där det är klara vattnet. Vi har 7 meter ungefär. Ja. Det är lite för mycket. Ja, det känns som det var stilligt. Ja. Ja. Nej, men vi provar. Ja, vi kör på. Hallå. Jag lägger den här så länge bara. Ja. Ja. Oh, vad grejer. Jag vet. Man kan ju missa något. Man får mycket smågädda. Alltså, speciellt sommar och tidig höst då, när det är ganska mycket fiske på Åland. Sådär, så. Men... Så här nu på senhösten så där, så då kommer de stora upp också, så då finns det chans att få stor gädda på Åland också. Där, nu är det en stor jävel. Nu är det stort. Är du med kameran? Åh. Nu är det en riktig jävel.
Men han aldrig en mothugg. Är det sant? Nej, så det. Han bara kom. Härligt, Johan! Nej, den där är stor. Den där är riktigt fin. Oj, oj, oj. Ja, det är över 10. Det är lätt över 10. Ja, där är stor. Fy fan. Härligt, gubben! Nu börjar jag svimma snart. Fy fan. Fy fan vad skönt. Va? Vilken jävla fisk. Oj, oj, oj. Oj, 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 hjärtat slår som han. Ja. Ja, den var fin. Oj, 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 vad fin den är. Fy fan. Det är så härligt, vet du. När man ser när det nyper på så där, bara spöt bugar, så löser det ut. Nu kommer den här. Det är lite större. Ja! Ja, den där var fin. Nej. Det är fan, den där var ju... Jag kände att han var lite finare. Jag kontra! Härligt! Ja! Yeah! Smack i backen! Jajamän! Det här är härligt! Det här var ruskigt fint! Om ni ser det alltså! Lassan! Ja! Nu har vi värsta racet! Där! Ja! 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 Hörru, den där tog på en grön ok i den också. Jajamän. Vi är i Kinnekulleträffen i Hällekis 2010. Och det här är första tävlingsdagen, fredag. En kort dag på 6 timmar. Det ska blåsa upp här på eftermiddagen. Så att, men vi satsade och åkte en bit. Och det är väldigt kallt i vattnet. Mellan 1,8 och... Vi har hittat 3 grader, men generellt så är det runt 2 grader i vattenytan då. Vi fick 3 fiskar väldigt snabbt här. Och Peter, Mr. Kamyte här, började med en fisk på djupriggen. Den tog på en Oki Green Haze. Efter vi hade hovat den fisken så högg det på min sida på 27 fot. Det kändes skönt, jag kontrade direkt. Men jag hann inte mer än vända mig om, så stod Peter med böjt spö igen och plockade en fisk till. Så vi har 3 fiskar i baljan här och vi har 1 timmes fiske kvar. Det ska bli jäkligt kul.